helvete Tuomi. Kom maar Gustav! Nedervåningen i tornet! Träff! Skyddet på andra sidan. Träff!
Ja, då är det game då. Game! Yep. Den här som precis var tur. Ja. Ja, då träffar du mig egentligen. Kom något. Ja, jag träffade dig. Ja, för jag känner inget för det att fråga. Bara att jag kan starta och bästa samtidigt. Ja, helt kört på mig där innan. Där har jag inget ord.
Ta en på vänster!